Det är klart för start. Startbilen rullar. V4 avdelning 3, Lunchstubben avdelning 1. Ett lopp över 1640 meter. Där släpper startbilen fältet. Jämn inledning där nummer 3 Perfect Mate öppnar bra. Längre utifrån kommer nummer 7 Frascati Boko med kraftfulla kliv. Invändigt har vi nummer 1 Manstons Future som andra sena spår. Nummer 4 Edmund. Tredje invändigt är just nu för 9 Prima Kaiser. Willem Pahl som första i tredje spår tillsammans med Solid Vizas är nu på väg framåt. Tredje utvändigt för 2 McClintock. I spåren återfinner vi nummer 6 Alocco Jet. Oskarsson i täten. Första 5 är 11,2. Då kommer Pahl med kraftfullt svar från 5 Solid Vizas som tar över ledningen. Som första häst i andra spår nummer 4 Edmund. Andra ut för McClintock. Tredje ut 10 In The Closet. Som sjätte häst på innerspåret nummer 11 Elche. Ut som tredje gäst i andra spår med 9 Prima Kaiser är bakom, avslutas fältet av 6 Alocco Jet, 12 Gangnam Style K. 1000 meter, 1:12,5. Bra fart där fram i täten när 3 Perfect Mate galopperar. Det är nummer 5 Solid Vizas som har greppet. På utsidan nummer 2 McClintock och Stefan Söderqvist som kör karriärens sista lopp. Och vad är det som är på väg att hända? Han har greppet knappt sådant i andra spår. Nummer 2 McClintock och Stefan Söderqvist. Då smyger Ingves ut där bakom med nummer 4 Edmund. När vi svänger in på upploppet för 10-15 tusen gången i karriären. Då leder Söderqvist bakom nummer 2 McClintock. Nummer 4 Edmund kommer upp sida på sida. Ska han avsluta på ett kronan på topp? Stefan Söderqvist McClintock. 4 Edmund Ingves. 2 eller 4. Det är stenhårt! Diskvalet nummer 3 är Perfect Mate. Då har vi resultat lopp 3. Här är segrare nummer 4, Edmund med Peter Ingves. Tvåa nummer 2, McClintock, Stefan Söderqvist. Trea nummer 6, Alocco Jet, Carl-Johan Jeppsson. Segertid 13:08. Baby, listen to Iron Maiden, baby.
Peter Ingves väljer att segra defilera direkt.